Sara. Välkommen Erik. Tack. Känns det bra? Det känns fantastiskt. Visst är det fantastiskt? Ja, jag bara tänkte så här lite snabbspolning bara. Vad gör en lycklig? Du har ju forskat. Precis. Hur många minuter hade vi? Nej, vi hade bara 20 sekunder för att han ska bara rigga upp datorn där. Sikta inte på lycka, sikta på mening. Oh. Mycket bra. Ja, jag skriver ner den som en lifehack. Och nu ska vi se här om Dreamhack har kört igång här. Går det? Det funkar va? Man älskar sån här jobb när folk har med sin egna dator. Det finns inget bättre. Det uppstår en sån här liten hjärtklappning i publiken. Tack Anna. Lite extra spänning. Ja, men det går utstrålande. Ja, kör! Vi kör. Jag mår jättebra. Väldigt taggad, lite nervös. Väldigt glad att vara här. Okej, okay. Så jag heter Erik Fernholm och min bakgrund är lite bred. Det ena är kognitiv neurovetenskap som jag har lagt snart 10 år av mitt liv på. Hur många vet vad det är? Ja, men 8 pers. Nej, det var lite fler. När jag sett serien House och vetenskapens värld, där man stoppar in dig eller en människa in i en stor munkliknande maskin, utkommer det bilder på din hjärna. Eller hur, det har ni sett? Ska man summera ihop 20 års hjärnforskning till en mening så skulle den låta något i stil med det här. Du tror att du vet varför du gör det du gör. Men du har fel. 20 år. Där har du det. Du slipper plugga. Det är vad vi vet. Det är vad vi vet. För att göra det lite relaterbart så jag menar 95% av dina beslut är automatiska, emotionella. Du har inte koll på dem. Men nu får ju du en upplevelse, eller hur? Där du förmodligen blir skeptisk. Jag drog det här för Försvarsmaktens ledningsgrupp. När, exakt, ni kan se vart det är på väg. Så Micke Bydén var nya ÖB sedan ett par år tillbaka. Och jag jobbade med just deras transformationsresa. Och han skulle presentera sitt nya ledarperspektiv för försvaret. Jag går in och säger så här. Hej, Försvarsmaktens ledningsgrupper snarare. 95% av era beslut är inte genomtänkta. Och det blir sjukt dålig stämning. Och det är en man som sitter längst fram, väldigt senior. Det förstod man att han var viktig för han hade smycken precis överallt. Han korsar armarna, lutar sig tillbaka och säger, jag tror inte på dig. Som yngst i rummet med längst hår. Nu har jag precis klippt mig. Så fick jag på något sätt rulla med hans motstånd. Så jag säger så här, okej, hur kommer du fram till din slutsats? Och väldigt likt dig. Kanske så fick du en upplevelse som sa av jag är skeptisk, jag tror inte riktigt på det här. Så han sa, jo, anledningen till att jag vet att alla mina beslut är genomtänkta är för att det känns så. Det var ju liksom min poäng. Exakt. Så där känner vi igen, kanske lite grann, att vi inte har så himla bra koll på oss som vi tänker. Det kan vara när vi sitter i en kall bil en februari morgon, en gammal bil, vrider om nyckeln, den startar inte. Vrider om igen, startar inte, vad gör du då? Ärligt. Skriker, svär, eller hur? Du börjar prata med en bil som inte kan höra dig. Det är ju egentligen vad vi gör. Och när den inte startar för att du pratar med den, eller hur, ja, så vrider du om nyckeln igen. Om den inte startar då, vad gör du då? Du slår på den. Du försöker liksom straffa en bil som inte har känslor. Och om den inte då startar för att du har pratat med den och har slagit på den. Då kanske, om du är som mig, så börjar du förhandla och säger snälla, snälla, snälla. Om du bara startar idag så får du en service. Nya vinterdäck. Okej. Okay. Så när det gäller hur vi funkar som människor så har vi faktiskt förvånansvärt dålig koll. Och lever vi i en tid där om vi bara blickar lite grann utanför oss själva så ser vi att, jag vet inte vad er känsla är, men så här, hur känner du att nästa 10 år kommer vara? Vad är det för liv vi kommer ge våra barn? Jag blev pappa 8 juli nu i somras. Första känslan, wow, att jag får vara med om någonting så stort. Det största jag varit med om hela mitt liv. Andra känslan. Jag är inte så viktig för honom.
Och det är inte. Jag är hans förälder. Jag är den som har, just nu är jag allt. Eller framförallt är hans mamma allt. Och jag står där som liksom support. Men det är snarare ni som är hans allt. Summan av hans liv kommer vara summan av vårt samhälle. Så är det. Och betyder det då för mig som förälder att ta ansvar? Vad gör jag med det? Och här i botten av våra mål så har vi våra utmaningar. Är ni med på det? Och skulle man börja gräva i någon av de här så ser vi så här, okej. Mental ohälsa. Eller life on land, life below water. Hur kommer det sig att vi har fiskat ut och tömt våra hav? Är ni med på att det räcker ju inte då med att bara försöka fixa målet? Men vi måste ju fatta varför vi förstörde det från början. Är ni med på den? Så hur funkar vi egentligen? Vad är det för världsbild vi går omkring med? Hur tror vi att människor funkar, hur tror vi omgivningen funkar och hur funkar det här som vi kallar för samhället? Det tänkte jag att vi ska dyka in i. Är det okej? Okay? Då kör vi. Okej. Okay. Vi kör en lite brandstart. Vad dödar flest människor världen över? Terrorism, mord, krig eller självmord? Okej, vi hör lite olika. Självmord dödar mer än krig, terrorism och mord tillsammans. Så var det inte förut. Det är ganska nytt. Moa, mamman till vår son, stod på hörnet av Mäster Samuelsgatan, Drottninggatan, när lastbilen dundrade rakt in i väggen. Hon stod och pratade med sin mamma och funderade på, ska jag gå och köpa en korv? Och ni såg korvståndet, eller hur? Precis bredvid. Och om jag ska vara helt sann med mig själv, så absolut får jag liksom en impuls av att så här, vi måste ju fixa alla de här människorna som vi skada oss. Och liksom man kan hijackas av de här enkla storiesarna. Men jag borde varje vecka vara 6 gånger mer orolig för att hon ska ta livet av sig än att hon ska bli mördad av någon terrorist. Är ni med på det? Så att vi inte känner mening i vårt liv är mycket, mycket farligare. Nästa. Vad dödar flest världen över? Fetma, svält, avgaser. Vi hör lite spridda. Sanningen är att fetma dödar fler människor än svält idag. Och avgaser. Så det dör fler människor av att äta för mycket än att inte äta tillräckligt. För första gången någonsin i världens historia. Vi zoomar in på Sverige. Hur många i Sverige äter psykofarmaka, antidepressiva, ångestdämpande eller sömnmedel? 3,5%, 18%, 7%. 18. 1 av 5. 11%, inte 10, käkar antidepressiva i Sverige idag. Av vuxna. Och om vi tittar på svenska barn. Hur mycket har mängden sömnmedel vi ger till våra barn i Sverige, det är 11-14, ökat under de senaste 4 åren? 350%, 60%, 800% eller 73%? 800. 800%. Och om vi håller oss till våra unga. Av 100 barn i Sverige som börjar på förskolan, hur många tar studenten med fullständiga betyg? 95, 53, 88 eller 77? Vi tampar 47 kids längs vägen. 1 av 5 i grundskolan går ut utan att kunna läsa, räkna, skriva. Och 1 av 3 går inte ut gymnasiet med behörighet. Så om det var någon som trodde att det skulle vara en inspirationsföreläsning. I'm sorry. Men jag hör ångesten i garvet. Oh. Precis. För att jag tror inte att man ska gå på inspirationsföreläsningar. Jag är ledsen men jag gör inte det. Att vara inspirerad för inspirationens skull i vår tid
Det är underhållning. Men om vi ska ta upp någons tid och inte prata om någonting meningsfullt, inte prata om hur går det för oss och vad kan vi göra och hur funkar vi egentligen, skulle i min värld vara ansvarslöst. Så från vad jag har förstått, från att ha lagt kanske större del av mitt vuxna liv på de här sakerna, så är det att vi lever i en tid av en meningskris, eller man skulle kunna kalla det för en metakris. Vi har inte en miljökris, vi har inte en psykisk ohälsakris. Vi har en metakris, vi har en kris på samtliga nivåer. Och det som är värt att på något sätt, från där jag står i varje fall, att förstå är att vi måste komma ner till orsaken av varför vi ens behöver ha de här målen här. Är ni med på det? Det är väldigt lätt att man kastar sig över hållbarhetsmål och tänker sig att vi ska bli hållbara. Men om man inte har stannat och sagt, hur kommer det sig att vi är ohållbara? Och verkligen bottnar i det. För det är mycket mer obekvämt, är ni med på det? Mycket mer obekvämt att säga, hur är jag en del av problemet? Och inte bara tänka att jag ska vara den som är lösningen. För det är ju det man skulle vilja göra. Det är liksom, jag vill identifiera mig med att jag är lösningen. Nu säger vi inte att det är inte, alltså det är klart att det är rätt att vi ska försöka bli lösningen. Men vi måste också backa tillbaka och våga se, vänta lite nu, hur är vi en del av problemet? Annars finns det risk att vi fixar övergödningen i Östersjön. Eller försöker liksom lyfta upp, eller på något sätt syresätta botten på Östersjön. Men vi har inte kommit åt orsaken till att varför vi gjorde den syrefattig från början. Så en metakris. En kris av hur vi skapar mening i vårt liv. Utmaningen med det här är att sättet som vi löser problem, från där jag står i varje fall, har blivit lite grann problemet i sig. Och det går liksom inte att göra så här. Ökad hastighet kan aldrig kompensera för fel riktning. Och det är min känsla lite grann. Är att liksom, vi som bolag ska, vi ska börja göra lite mer CSR-arbete så kommer vi bli ett bra bolag. Men vad är den totala impacten av att vi finns i samhället? För framtiden, för naturen, för det ekosystem vi är en del av. Så här har vi en del utmaningar. Och jag sa att det skulle vara en brand snart. Förhoppningsvis ska vi börja skissa lite på vad jag har förstått kanske kan vara en del av lösningen i varje fall. Så lösningen, jag tror att det handlar om en bättre berättelse och att utveckla vår ansvarsförmåga. Vi pratar mycket om ansvar. Politikerna, det är ju deras slagord. Liksom. Vi tar ansvar, ni borde ta ansvar. Men om man istället ser det som en förmåga, vad betyder att utveckla sin förmåga till att ta ansvar? Här finns det ganska mycket forskning. I 30 år så har bland annat Robert Keegan, Susanne Kulkreuter, massor av olika forskare dedikerat sitt liv till att förstå vad är det som skapar kloka individer? Vad är det som skapar visa människor? Som i sitt liv, oavsett om de är busschaufförer, om de är företagsledare, om de är politiker, ser sig själva som en integrerad del i helheten. Och för dem är det naturligt, för de höll på med miljöarbete innan det blev häftigt. Är du med på att det fanns sådana människor? Det är ju rätt coolt. Jobbade med mångfald innan de berättade om det för andra. Eller hur? Det är lite så här greenwashing, eller numera goodwashing. Och då finns det risk att vi inte gräver hela vägen ner och säger så här, varför är det viktigt med mångfald? Varför är det viktigt att vi tar hänsyn till miljön och att vi verkligen förstår hur sakerna hänger ihop från, i grund och botten? Så den gamla berättelsen som vi har och som vi har utgått ifrån i min värld skulle kunna summeras ihop med en symbol. Och den ser ut så här. Innan jag klickar fram den, det här är inte bara en berättelse för bolag. Det här är en berättelse för hela livet. För samhället, för mig som individ, vilka mål jag har, vilka värderingar jag har, vad det är som är eftersträvansvärt. Och den symbolen ser ut så här i min värld. Livet är en tävling. Målet är att bli framgångsrik. Bättre, snabbare, större, mer populär, smartare. Vi ska bli det största, bästa bolaget i världen. Jag ska bli det mest omtyckta individen, jag ska bli det mest populära. Oavsett så handlar det om att livet är en tävling och målet är att liksom komma upp på toppen av den här. Och det är bara ett sätt att se på livet.
Och ibland passar den här konkurrensmetaforen fantastiskt. Problemet med den är att den kräver att du disconnectar dig själv från alla andra. Ser dem som konkurrenter. För att du ska kunna vinna så måste det finnas förlorare. Min pappa var diskuskastaren Stefan Fernholm. Någon som känner det namnet? Ja, exakt. Han bestämde sig när han var 12 för att han skulle bli världens bästa diskuskastare. Ni vet de här små röda böckerna man hade så här, som det stod skriv på. Och så hade han en uppgift som var ju så här. Skriv vad din dröm är, han har fått från läraren när han var ung. Så han har fyllt i. Min dröm är att bli världens bästa diskuskastare. Och han gick bort när jag var 12. Han blev nästan världens bästa diskuskastare. Men på grund av anabola steroider, på grund av pillermissbruk, på grund av 4 diskbrock och på grund av ett extremt ohållbart sätt att navigera sitt egna liv så hade jag önskat att jag kunde fråga honom. Tror du att du som 12-åring satte upp det målet för att du bara älskade diskus? Och jag är tveksam. För då hade han sagt, mitt mål är att jag ska hålla på med diskus så mycket som möjligt. Är ni med på det? Men det var det inte. Det var jag ska bli världens bästa diskuskastare. Vad trodde han skulle hända efter han kom till toppen? Min gissning är, min känsla är att han skulle bli älskad. Att han skulle känna sig tillräcklig. För om det inte finns någon som kan vara bättre än mig, då vet ju jag att jag är tillräcklig. Är du med på det? Vi flyttade precis för ett tag sedan. Och när vi gjorde det så hittade min mamma en låda med mina gamla skolgrejer. Och speciellt nu när jag blev pappa så gav hon mig de grejerna. Och så hittade jag en liten röd skrivbok. Och i den stod det, vad är din dröm? Och då skrev det jag hade skrivit när jag var liten var, jag vill bli världens bästa diskuskastare. Jag har aldrig gillat diskus. Aldrig. Men det sprider sig. Och det är den andra bilden som jag vill visa. Så det här är liksom en berättelse som är att livet är en tävling och målet är att vi ska bli framgångsrika och liksom inte ha någon konkurrens. Problemet med det är att det externaliserar kostnaden. För om jag som bolag kan sätta vinst som mätverktyget eller jag som nation kan sätta BNP som mätverktyg eller om jag som individ kan säga mitt bankkonto som det viktigaste. Är ni med på att då blir jag mer och mer effektiv på att disconnecta mig från omgivningen och inte ta hänsyn till saker på riktigt för att jag får ju faktiskt mer pengar över. Så systemet är ju lite grann byggt för att vi inte ska ta hänsyn till miljön. Systemet är byggt för att vi inte ska ta hänsyn till de sociala värdena som vi bryr oss om. När ambulansen rycker ut till att lösa, till att liksom hämta folk som har blivit skjutna av pistoler, det höjer svensk BNP. Så att BNP går upp, inte bara positivt. Som livet inte endast är en tävling, vad är det då? Jo, här finns en forskare som heter Niklas Christakis som har gjort i min värld kanske den coolaste forskningen på den här planeten. Han följer såna här organismer. Och det intressanta med den här organismen är att varje liten prick här är en individ. Det är en person. Det är du. Han följer de här sociala nätverken som kan ses som en egen levande organism över 30 år. Och så följer han dem och ser vad det är som händer. Och det häftigaste han hittat är, jag vet inte hur man ska formulera, men det att du inte finns. Nu kommer den här kritiska rösten upp igen och säger så här. Det gör jag visst det. Ja, absolut. Din kropp finns som en liksom isolerad enhet där av begreppet individ, odelbar. Men när det gäller beteenden, värderingar, politiska läggningar, om vi röstar eller inte, vår lyckonivå, psykisk ohälsa, depression, engagemang, aktörskap, om vi bryr oss om samhället eller inte, alla de här faktorerna påverkas långt mycket mer av de människorna du har omkring dig än av dig. Så när han följer de här nätverken så finner han inga individer som är odelbara och agerar helt inifrån sin egen vilja. Tvärtom. I den förra modellen så är målet att bli fri, oberoende.
självständig. För när jag får göra precis som jag vill, då blir jag lycklig. Eller hur? Du bara titta på de människorna som har mest pengar och makt i världen. De är ju lyckligast. De är som ett orange skimrande... Nej, den var lite billig, förlåt. Det han finner här är precis tvärtom. Inte att vi är fria, oberoende och självstyrande, utan att vi är kontextuella, öppna system som lär oss väldigt mycket av och påverkas enormt mycket av alla andra människor vi har omkring oss. Ett konkret exempel, bara för att ta ner det här till vardagen. När personen framför dig sa, vill du ha en kaka till? Då är det här som händer. För du behöver ta ställning till det. Om den personen inte hade ställt dig frågan, då hade du inte behövt ta ställning. Så vad betyder det i praktiken? Jo, det betyder att om jag är din kompis och vi hänger och jag lägger på mig 10 kilo, då är sannolikheten att du går upp 10 kilo på grund av mig 54% högre. Det är bara... Sant. Och alla människor du känner som aldrig träffar mig, men via mina normer som skickas till dig och till dem, de har aldrig träffat mig. Deras sannolikhet att lägga på sig 10 kilo, 25% högre. Sjukt, va? Och alla deras vänner, alla deras bekanta, 5% högre, större sannolikhet för att jag har gjort en förändring i mitt liv här borta. Om jag har 100 vänner, ni har 100 vänner och era vänner har 100 vänner, vet du hur många människor det är? Det är 1 miljon människor. Som vi ser att dina beteenden redan sprider sig. Oavsett om du ser det eller inte, så är du vansinnigt inflytelserik. Du är en influencer. Så det är det andra sättet att se på livet, på vardagen. Vi gjorde ett experiment där vi liksom i en drive-thru, alltså en, ja, ni vet, en vanlig så, McDonald's typ, säger så här, okej, jag betalar för en extra kaffe personen bakom mig. Så sitter bilen bakom mig. Vad hade du gjort? Du svänger upp. Säger, ja, men personen framför dig bjöd dig på en kaffe. Vad hade du gjort då? Du har sagt, ja, men coolt, jag betalar för nästa. Och det här är ju inte en symbolhandling, men jag tror ändå viktig. För det man säger är att det finns en främling där ute som bryr sig tillräckligt mycket om dig för att du ska få en kaffe. Det är ändå inte, det är inte oviktigt. Speciellt om man har en dålig dag. Eller om man känner sig oälskad. Herregud. Den längsta kedjan av kaffekoppar var 726 kaffekoppar lång. Från en liten handling, från en person som tog ett litet beslut. Förstår hur mycket kärlek det är som sprider sig genom samhället. Otroligt. Så vår förmåga och hur vi förhåller oss till de kriserna vi står inför. Hur vi skapar mening i vardagen. Hur vi ser oss själva. Ser vi oss själva som att det här, Stockholm är vår stad. Det här är mitt hem. Så fort du ser statistik om Sverige, känner du så här, ja, men vi bara översätter statistiken. Liksom. Så vi sa att 18% av svenska befolkningen käkar psykofarmaka. Översätt det till personer. Säg att du bor på en gata med 100 pers. Det är 50 små hus. Och så får du höra att 18 av de här personerna som verkligen du träffar varje dag äter antidepressiva, ångestdämpande sömnmedel. Visst hade det känts annorlunda då? Eller? Och då hade vi agerat annorlunda. Om vi inte bara ser livet som en marknad och en tävling. Utan som ett nätverk. Det här var det som, och nu kommer vi backa tillbaka. Det här var det som Hjalmar Brantling såg. Början på 1900-talet. Vet ni vem Hjalmar Brantling var? En statsminister. Han satt i fängelse för uppvigling. För att han hade en annan åsikt än det gällande, liksom, gällande normen. Då fängslar vi dem. Nu är vi kränkta. Det är annorlunda. Det är nya tider. Men det han sa var att den viktigaste uppgiften för vuxna och för beslutsfattare och för politiker är att höja medvetandegraden i samhället. Det är rätt coolt. Den främsta uppgiften är att höja medvetandegraden i samhället så folk kan ta det här ansvaret, kan bygga sin förmåga till ansvar. Så vad gjorde han? Vad var det han gjorde? Han samarbetade med Ellen Key och en massa tyska filosofer. Jo, det han gjorde var att han skapade svensk folkhögskola och alla studiecirklar. Och sa, det här är platser för personlig utveckling.
för att människor ska hitta sin inre kompass, hitta sina värderingar, bli modiga, stötta varandra, gå igenom processer som gör att de kan gå från att vara bunder till att leva i industrisamhället. Så vi hade över 10% av den svenska befolkningen av vuxna som åkte iväg på personlig utvecklingscamp och lärde sig om den nya teknologin. Då var det typ knyppling och grejer. Men nu är det liksom blogg. Ja, ni fattar. Och det här låter som liksom en så här, varför pratar vi om det här ens? Jo, det fanns en kille som hette Miles Horton som hörde om det här. Han var en rektor i Tennessee. Han flög över till Danmark där de hade också ungefär lika många folkhögskolor som vi hade tack vare Hjalmar. Och han bodde som ett internat i ett år för att studera de här folkhögskolorna. Då flög han tillbaka till USA och skapade The Highlander Folk School. Där både de här två gick. Martin Luther King och Rosa Parks. Innan de drog igång människorättsrörelsen i USA. Så när Obama var här och träffade våra statsministrar i de skandinaviska länderna, då sa han så här: jag har mycket att vara tacksam för de skandinaviska länderna. För hade det inte varit för era folkbildningsrörelser och att ni satsat så mycket på personlig utveckling, så hade jag förmodligen inte varit president idag. Hur sjukt är inte det? Det är rätt coolt, va? En persons beslut sprider sig till väldigt många människor. Så vad är det som definierar människors förmåga till att ta mycket ansvar? Ja, som vi sa, det finns rätt mycket forskning på det här ämnet. Man börjar alltid sin resa här med att följa reglerna och förstå hur samhället funkar. Vad är min plats i gruppen? Hur kan jag vara tillräcklig i era ögon? Och då följer jag reglerna som finns. Jag vill hitta min roll. Sen går man vidare till att inte bara se att jag kan följa reglerna, utan jag börjar också se så här, vad är viktigt för mig i det här sammanhanget. Jag börjar hitta min röst, min sanning, min kropp. Är ni med på det här? Det här är varför man pratar om en inre kompass. Människor som vågar stå upp för någonting även när normen pekar åt ett annat håll. Det här är Greta, inte minst. Och sen har vi de som är de längst ut till höger. Eller, ja, jag tror Greta någonstans här. Inte bara att de följer reglerna, följer sin sanning. Utan de ser och tjänar helheten de är en del av. Så att jag är äkta och jag är sann är kanske inte det viktigaste. Utan vad är det som behövs här? När de här människorna vaknar upp på morgonen så är det inte vad vill jag. Utan det är vad är det som behövs som blir den ledande frågan. Är ni med på det? Så det här är vad forskningen definierar som personlig utveckling. Och det här är vad min övertygelse är. Att om vi tror att vi ska nå de flesta målen som handlar om hållbarhet, så tror jag att vi behöver fler människor som jobbar för dem. Fler människor som bryr sig. Som har en annan världsbild, men som också har förmågor till det här. Och för 3 år sedan så var det precis det här vi började jobba på. Jag träffade Obama när han var här i juni. Och deras stiftelse jobbar för att stärka ledare att förändra sin värld. Och nu är vi i samtal med att teama ihop med dem och bygga precis det. Tänk folkhögskolorna för personlig utveckling, fast för miljontals istället för bara så många som får plats i lokalen. Vi vet hur vi bygger förmågor som medkänsla. Vi vet hur vi bygger förmågor som mod. Vi vet hur vi löser, och det här, lyssna på det här, vi vet redan hur vi löser 95% av all psykisk ohälsa som finns i världen. Forskarna har verktygen. Det är inte det som är problemet. Problemet är att de här verktygen, dels för att jobba med psykisk hälsa preventivt, eller också till och med när man har drabbats av psykisk ohälsa. Och likadant bygga de här förmågorna av changemakers, som vi kallar för det. Perspektivtagande, empati, mod, att vi bryr oss om någonting annat än bara mi. Forskarna har stenkoll på hur man kan faktiskt bygga de här förmågorna hos andra. Det stora problemet är, det når inte ut till de som behöver det. Hur ska du hitta dem? Det är rätt lurigt. Så det häftiga är att när man tittar på alla de här verktygen, och det här är det vi har gjort i 3 års tid, jobbat med de bästa forskarna i världen, så ser vi att alla verktyg finns för att lösa de stora utmaningarna, men de bygger på mänsklig kontakt. De bygger på liksom det sårbara mötet som sker mellan människor. Har vi det som komponent, då vet vi om att det här går att skala till miljontals.
Och det har ju liksom varit helt bundet till att du ska åka iväg och träffa en terapeut eller du ska träffa en coach eller du ska vara i en gruppprocess. Helt bundet till ett fysiskt rum. Men det verkar inte vara bundet till det längre. Det här är det vi har jobbat på i 3 års tid och släpper nu. Så hur gör vi det här? Jo, enkelt faktiskt. Först handlar det om att bygga tillit. Så du lär dig bara några enkla skills, förmågor som till exempel att inte avbryta när någon pratar, att lyssna. Vi parar ihop dig med de bästa verktygen i världen efter att du har lärt dig de här grundläggande förmågorna. Och sen när du har fått de här verktygen som vi vet hjälper just dig, då knyter vi ihop dig med andra individer som har exakt samma behov. Så att du får support och kan ge support och vara del av det. Ja, vi bara ut och går alltså. Ja, jag fattar det. Så. Det här släpper vi nu i en stiftelse med hjälp av Norrskensstiftelsen, Ekskärtsstiftelsen och Stenbeck bland annat. Och finns tillgängligt för alla som vill vara med. Ni hittar det på 29k.org. Målet är att hjälpa människor att bygga förmågorna så att de kan förändra världen, förändra sin värld. Och det här är kanske i min värld en av de viktigaste sakerna att skala i vår tid. Tack. Tack. Fantastiskt. Tack. Otroligt. Visst är det intressant?